Yes. Jag ska tänka på det att när vi svänger åt vänster, ja, så åker man åt vänster. Ja. Höger och höger. Och försök inte luta åt fel håll, utan åt samma. Annars får du om. Går det för fort, då tappar du lite. Annars är det. Hur ska jag hålla på raka nu? Där, okej. Okay.
vet du vad du kör? Vilken jävla adrenalinkick alltså. Vad fint. Fan, jag bara känner att jag flög runt där. Det var raka, jag bara lyfte och så bara... Åh. Grymt hörru. Det var bra. Riktig upplevelse. Tack. Men jag får på det, sen ska jag ta det.